visa den lite grann då. Man kan inte liksom anmäla folk. Åh, han kränker mig. Som det står. Jag menar, det, man blir nästan sjuk av att läsa det i tidningen. Men den här dag, sida på sida för kränkta människor. Vi har gjort folk så svaga. På något vis, va? Man måste ju ha lite kring på näsan, eller hur? Vi behövde mer utrymme. Så den första vintern faktiskt, vi bodde i hönshuset. Och det var precis som det var. Och några saker så att ni ska förstå att detta är en kallelse. Att det inte bara är idéer som man hittar på. Till exempel, jag har ingen fru, inga barn. Och är det någonting som jag saknar så är det ju detta. Nej, det verkar tomt överallt. Vi lever i det här, någonting som tror jag skadar människor väldigt mycket, det här livet i den här elektroniska världen. Va? Den här telefonen som liksom ringer hela tiden. Man ser folk och ingen har ringt, ingen har sökt mig, ingen älskar mig, eller hur? Till exempel, vi har datorer som alla andra har nu för tiden. Men jag frågar mig själv ibland om detta skapar arbete eller gör arbetet enklare. Jag vet inte.